del av er där ute har haft problem, har hört en hel del brus under URs sändningar och vi beklagar detta om våra och Utbildningsradions vägnar. Ola Lindholm tar alltså över fredagskvällarna efter den allt tjockare Annika Lantz. Och just det där med hennes mage är väl egentligen en av de få saker som Christer Lindarw inte kan göra lika bra som en kvinna. Han kommer till studion liksom en annan klädmedveten man, Lars Leijonborg. Jag tittade mig i spegeln precis innan jag gick in i sändning här och konstaterade att det går inte att dölja med bylsiga tröjor längre. Jag är kvinna. Och med tanke på att det här är sista programmet så har jag redan börjat bläddra lite grann i platsannonserna och hittat en som jag blev riktigt förtjust i, tänd på här. Det är Uniflex annons som har den här texten. Vill du tjäna 5 900 kronor per månad och få tid över till annat? Och jag menar, ja, tjänar man 5 900 kronor i månaden så är det jättebra om man får tid över till att gå på socialen. För visst finns någonting för mig där när jag inte längre sitter här och säger vilken vecka vi har haft, hörni. Filmen Alla älskar Alice har vunnit pris i Hollywood och så har vi fått reda på vilka som har blivit Nobelpristagare. Jag kan berätta att Yasser Arafat har hört av sig och betackar sig från att få fredspriset i år eftersom han, som man säger, har lite svårt att komma ifrån. Och så har vi fått reda på att Osama bin Laden förmodligen lever igen. Och det beror på att amerikanska spionsatelliter har uppsnappat ett samtal från Usamas kompis Mulla Omar som hälsar från Sheiken, som är Usamas hemliga, naturligtvis, tecknamn. Och vissa experter är nu lite skeptiska till det här eftersom Mulla Omar i samma samtal också hälsar från Elvis, Pol Pot och Ebbe Carlsson. Teddybjörnen har fyllt 100 år, eller fyller 100 år, det kan vi också läsa i veckan. Titta här, vad fint. Lasses bästis har blivit 100 år. Vilket gör att vi äntligen vet hur gammal Lasse Berghagen är. För vi vet ju allihopa att han fick teddybjörnen Fredriksson när han var 4 år. Jag vill bara lägga ihop. Och i samband med det så tycker jag att det är viktigt att ta upp det här med att våra leksaker påverkar oss mer än vad vi kanske tror. Jag har till exempel fått tag på just Bin Ladins, familjen Bin Ladins teddybjörn. Jag kan fylla era hjärtan med vana. Ni förstår kanske bättre nu varför det blev som det blev. För jag menar, vad var det Usama egentligen sa i veckan? Jo, se här. Vi ska fylla era hjärtan med fasa. Och då undrar jag i och för sig lite grann, är inte det redan gjort? Lite grann. Känns inte det lite förlegad på något sätt? Jag menar, om han verkligen ska skrämma västvärlden så måste han nog ta i med lite hårdare grejer. Typ, jag ska sälja mina Ericsson-aktier till underpris. Eller någonting sånt. Men en annan sak som har hänt den här veckan är också att David Letterman, han har fått storhetsvansinne. Han vill ha en motorväg i Indianapolis döpt efter sig. Och det är ju nästan, jag vet inte, lite pinsamt hur de amerikanska talkshow-världarna härmar oss här hemma i Sverige, hur de apar efter oss. Jag menar, jag har haft storhetsvansinne jättelänge, titta här, vad jag fick tillskickat. Och i det här brevet från Jens Gustafsson som skickade in den här bilden stod det också att förra veckan passerade en bil den här vägen. Så visst, David, kör hårt. Sen så en viktig sak som jag har velat ta upp, det är att i helgen så lärde oss Expressen hur man kan bli kompis med en kändis. Och det, man fick lite olika tips här. Jag tycker det är väldigt fint på alla sätt och vis. Men vem bryr sig om oss kändisar på samma sätt? Vem ger oss tips om hur man kan tänkas bli kompis med vanliga människor? Det är inte alls så lätt som man kanske tror och det faller inte alltid i god jord helt enkelt. Ja, det började med att jag ville ha hennes autograf då och
Och sen så ringde hon och tackade mig för att jag hade bett om hennes autograf. Och det hade väl varit trevligt sådär om hon inte hade ringt klockan 3 på natten och varit skitfull. Jag tycker att det är obehagligt, för att jag vet inte om hon gillar mig för att jag är vanlig eller om hon gillar mig som person. En del kändisar är verkligen jättemysiga, men så finns det andra. Som Annika Lantz. Jag vet inte var gränserna går. Är jag bara smart eller är jag sett också? Jag tycker det är bäst om i programmet. Bara för man har hälsat några gånger på Konsum. Det är så förbannat. Ja, och sen så kulminerade då den där gången när hon bröt sig in i mitt sovrum och tryckte en spritpenna mot min hals och sa jag kan skriva här. Jag hoppas ju bara att hon inte bryter mot besöksförbudet nu då. Jag läste nyligen i en killtidning att män är 46% mer benägna än kvinnor att visa fingret och ropa rock'n'roll samtidigt. Det är inte det jättespännande siffror, jag tycker det. Och jag har rotat lite mer i den här statistiken och kommit fram till att män är 52% mer benägna att stå i baren och klämma en främmande kvinna på stjärten och säga den var mjukare än jag trodde. Däremot så är kvinnor 68% mer benägna än män att sen klämma samma man på kuken och säga att det var den här också. Så. Och någon som har tillträde till båda de här världarna, någon som har tillträde till både det kvinnliga och det manliga, är Christer Lindarw! Ja, välkommen Christer! Tackar! Välkommen och ta för dig! Här är ett fat enkom för dig! Det är alltid upp till mig. Det är alltid upp till dig. Och den här, känner du igen den på något sätt? Den ser ut som råraker, tycker jag. Vad festligt när jag bjuder till. Vad är det för något då? Jag ska säga dig vad det är, Sudde. Det hade du vetat om det hade varit några år sedan. Se här. Nej, men... Titta, mormors kubb. Det är mormors mandelkubb. Men mormors mandelkubb såg inte så där platta ut. Nu, här bjuder man till i köket. Fast det är det bästa jag vet. Alltså mandelkubb är det bästa jag vet. Men menar du att de skulle vara lite högre? Ja, lite högre. Jag gör väldigt snygga mandelkubb. Det är så. All gäst har gått åt till annat. Ja, jag förstår det. Men jag förstår att du älskar hembakt, Christer. Jag älskar kaffebröd överhuvudtaget, särskilt hembakt. Jag brukar alltid säga till mammas väninnor och lite sådana här som säger åh, vad ska vi köpa för blommor till Christer om vi går och tittar? Nej, säger mamma, gör något hembakt istället, det blir jag mer glad för. Är det så, jag vill hellre ha bullar på scen än blommor. Bullar på scen, vet du vad det kan rendera? Det kan bli ett kastkrig. Ja, skitsamma. Bara du får säga så. Men är det sant att du är så förtjust i det så du önskar dig det till julklapp till och med? Ja, jag får alltid hembakt i julklapp. Okej. Okay. Ja, ja. Och du fryser in? Ja. Men Christer, du är ju vår drag queen absoluta kan man säga. Ja. Och då undrar jag lite grann, när du klär dig privat, klär du dig alltid manliga kläder eller händer det att du väljer i hela garderoben även när du ska kanske på fest som Christer? Ja, alltså nu för tiden så är jag väl kanske lite lugnare än vad jag var när jag var yngre. Aha. När jag var yngre så kunde det vara ganska vilt. Vadå till exempel? Nej, jag vet inte. Speciellt, men jag var ganska androgyn rent allmänt kan man säga. Ah, okay. Så att det var ju, om någon såg mig bakifrån med mitt långa hår och mina kläder så i någon affär så jaha, vad ska frun ha? Och så, åh, förlåt. Så att det hände ofta. Fast annars den ville du kanske ha vad frun ville ha, så det kanske inte var en sån konstig fråga i alla fall. Det var ju skor jag var ute, damskor jag var ute efter, så det var skitsamma. Du hade inte funderat på stilett idag? Nej. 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 Nej, jag tycker jag får noga där på scen. Vad har du för relation till din garderob? Jag älskar min garderob. Det är så. Det var någon som sa häromdagen som jag tyckte var så bra. Mina intressen, det är shopping and fucking. Det är det enda som är kul. Och vad gör du mest? Tyvärr så är det mera shopping. Det är så synd sånt där. Ja, men då blir det ordentligt shoppat i alla fall kanske. Ja. Håller man på lika länge? Men du håller inte på lika mycket med shopping vad jag förstår.
Du har andra intressen. Tyvärr inte. Men jag måste säga att det är problem med både shopping och fucking för tillfället. Ja. You would know. Jag förstår det, men det finns ju sådana där särskilda ställningar för gravida, vet ni? Ja, jo, jag vet det, men du vet, jag foglossning funkar inte ändå. Nej, jag tycker inte. Är det någon speciell du vill visa, eller? Nej, jag tror inte det. Nej. Yeah. Men du ska nu ut i höst med en turné som firar ditt 25-årsjubileum som artist on the road. Mm. Det är väl där du har varit också en stor del av de här 25 åren. Vi trodde du att du skulle hålla på så här länge? Nej, inte när vi började. Då trodde man ju att det skulle hålla ett par månader. Ja, hålla en stund och sen skulle folk tröttna. Var det provocerande med drag när du började? Ja, det var det ju, fast vi inte själva riktigt fattat det var det. Ja, bra. Slipper man den oron. Vi ville bara göra show och underhållning och liksom hitta på kul grejer och roliga nummer. Och sen att det var provocerande, det var inte vi riktigt så inställda. För journalister och andra brukar säga att det här är ju väldigt provocerande och underground och hela det där. Vi fattade inte riktigt det själva. Men det såg inga så här dragknackar utanför sceningången? Nej, men däremot så hade vi vår klubb precis nere vid Birger Jarlsgatan där raggarstråket var på den tiden. Vad passande! Så att vi var ju lite småoroliga ibland, speciellt för gästerna då som kom och gick. Ah, okay. Men att det hände aldrig någonting. Men du har jobbat just med glamour-drag kan man säga, och stjärn-drag. Ja, ja. Och jag har några andra, jag frågar om några andra typer av drag som jag undrar kanske kan vara på gång. När du känner att du är klar med glamouren. Ska vi ta en titt på dem? Vi har bland annat burka-dragen. Tror du att den kan vara någonting? Ja, vi var faktiskt lite inne på det, att göra någon sånt där nummer där vi gjorde en entré i sådana burkor och sen tog av oss och hade någonting under. Men jag vet inte om man vågar riktigt. Ja, men jag tror att det kan vara på gång. Vänta en månad till, ska du se. Nu har vi radhusdragen. Vad tror du? Kan det här vara någonting att spinna på? Ja, det där. De är trots allt kvinnor. I den röda tröjan ser nästan ut som jag när jag var ung. Privat. Menar du det? Ja, jag vet inte om det där kan vara någonting. Det där ser mer ut som flatdrag, tycker jag. Jaha, och det är nästan att gå varvet runt. Det ser ut som ett slags lesbiskt par nästan. Ja, jag ska prata med dem. Det är mina två bästa kompisar. Ja, det är något som inte jag har sett bara. Och slutligen så har vi moderat dragon, eller? Det är trevligt. Den där typen har vi faktiskt gjort. Ja, det har du. Vi gjorde ett nummer en gång som heter Dagens kvinna. Ja, vi hade olika kvinnotyper och då hade vi den där lilla Östermalmsdamen också. Vi hade en sån här nejkäring med näbbskor och palestinasjal och så hade vi en lapplisa och vi hade lite olika typer. Jaha. Då var den där lilla Östermalmsdamen. Hon har förekommit. Ja, då, henne har vi haft med sig. Men hur bygger du upp en kvinna om du skulle göra, säg mig. Var börjar man någonstans? Ja, först måste man ju ha en idé då. Vad man ska göra för, vad det är för egenheter du har och vad det är som man ska ta på som är kul med dig. Sen får man studera dina rörelser och hur du är och hur du för dig och lite där. Då har du tur, för jag har nästan inga rörelser. Nej. Jag har väldigt dålig kroppskontroll. Det är bra, då får flink man göra dig. Han har den här också. Han har den här också. Det är utmärkt. Du är klara. Han har haft den i 20 år. Nej, är det så länge? Ja. Jag trodde det var bara elefanter som gick av. Ja, men du vet, han är ju det. Jaha, ja, förlåt. Naturligtvis. Men jag tänkte vi ska ta och titta lite på en scen ur din nya show. Och det här är en imitation av en, eller man kan säga det här är den viktigaste imitationen du har gjort, vad jag har förstått. Eller i alla fall den som har betytt mest. Vi ska titta. Man kan säga att Silvia och Kungahuset hjälpte till nästan för att vi skulle slå igenom. För att redan 1977 eller 78 så var vi med på en sån här välgörenhetsgala. Mm-hmm. Där de fanns i publiken och jag gjorde då min första imitation av drottningen. Man kan säga att ni är kungliga hovleverantörer av drag. Ja, absolut. Det är inte så illa. Kronprinsessan Victorias favoritprogram när hon var liten, det var att mima till After Dark-showerna. Oj, då har man gått många varv. Ja. Jo då, nej, men då blev ju den grej att kungahuset så att säga accepterade detta och då blev vi accepterade av hela folket. Ja, men det är så, man måste ha kontakt med kungahuset för att bli folklig, är det så?
Ja, absolut. Dessutom tycker kungen att jag är snyggare än Silvia. Så det, är det har han sagt. Tror jag det. Men vad, hur står det till med återväxten av inspiration för drag? För jag tänker liksom, du har gjort många, Diana Ross, du har gjort Silvia, du har gjort massa andra. Cher, Liza Minnelli, alla de där. Alla de blir lite till åren. Ja, precis. Och vad som är lite tråkigt för oss då inom dragyrket så att säga med de nya stjärnorna, att de inte är riktigt lika spektakulära längre. För det är ju, alltså Madonna är ju den senaste som i så fall är riktigt spektakulär. Ja. Men de andra stjärnorna, om man säger sådana här tråkmonster som Mariah Carey och de här. Gud vad tråkigt. Liksom bara, vad ska man göra? Så tråkigt. Ja, det finns inget att ta på. Det finns inget att ta på. Är ni oroliga? Kommer ni vara tvungna att dö ut för att det inte kommer några spektakulära? Tack och lov finns ju Carola. Hon räddar ju alltid. Hon räddar ju mycket den damen. Ja. Men tror du att det är lättare att vara en man som närmar sig kvinnorollen än en kvinna som närmar sig mansrollen? Ja, principiellt så är det ju svårare för en man att förvandla sig till en kvinna i och med att det är en större steg. Mm-hmm. En kvinna kan ju gå i kostym och osminkad och kort hår utan att det ger någon större uppmärksamhet. Verkligen. Ingen kommer titta efter den. Nej. Nej. Men om Göran Persson kom till riksdagen i en plisserad kjol en vacker dag, så skulle det nog fortfarande bli lite uppmärksamhet. Lite liv i luckan. Så att jag menar, det är fortfarande, finns en viss tabu fortfarande i det där att en man klär sig till kvinna. Och sen finns en viss spänning och kittling fortfarande då. Mm. Plus att det är också lite trist på ett sätt också, för att det finns också fördomar runt detta, inte bara rent sexuellt att folk kan vara lite misstänksamma. Det är också det där att när man närmar sig kvinnorollen, då gör man nästan lite nerköp. Mm. För det är ju aldrig någon som säger att du gör någonting så det där gjorde du som en riktig kvinna. Nej, nej, nej. Utan när man säger det där gjorde du som en riktig kar, dunkar man i ryggen och tycker en tjej är jättebra. Men gör en kille någonting som närmar sig kvinnans traditionella saker, då betraktas det som något suspekt och nästan ett nerköp. Ja. Men det är det som är lite trist. Ja, det är väldigt trist. Mm. Men det som är bra för dig är att du får det bästa av två världar. Du får boa och balkonett, men du slipper mens och bristningar och diskriminering. Ja. Om de ja. Diskriminerar dig som kvinna så kan du bara slita av alla kläderna. Absolut. Känner du dig privilegierad? Jag kan slampa mig mycket som helst, för jag har ingen kvinna bakom att försvara. Nej. Så det är jättebra. Det är lite skönt. Ja, det är jättebra. Ja. Men känns det liksom som att du har tur i ditt yrkesval av den anledningen? Att absolut, jag har haft så roligt. Så. För inte tala om hur roligt man har haft någon gång man har varit ute. Du vet, på fester eller någonting, man fortfarande är som kvinna och då kommer en massa karar. Fy fan vad töntiga karar kan vara. I know! Det är så roligt. Vad är den töntigaste raggningsrepliken du har råkat ut för? Ja, det vet jag inte. Vad är den töntig raggningsrepliken? Jag hörde en så töntig raggningsrepliken häromdagen när det var någon som kom fram och sa du, jag ser att inte du har några trosor på dig. Jaha. Nej, förlåt. Den går 2 timmar före min klocka. Jag tyckte för sig att det var ganska kul. Men det ser jag ju också gravid. Ja, nej, men det är mycket dumma saker man kan få höra då. Mm. Men det roligaste är också det när man är utklädd så någonstans och pratar med folk på krogen om man är utklädd som dag. Det är det där också hur tjejer blir så där avundsjuka. För att du är så snygg. De kan gå fram till killen och säga, du vet väl att det är en kille det där? Men när du går ute på stan, kan du känna ibland att det finns kvinnor som ser mer ut som dragartister än vad du gör? Ja. Vad gör du då? Det är bara att titta på Marit Paulsson. Hon ser mer ut som en kar än vad jag gör. Men du, ja just det. Ja. Men jag tänkte, jag vill göra ett transtest med dig. Jaha. Tänkte jag göra. Vi ska titta på 5 par ben. Och så ska vi se om du kan peka ut vilka som är manliga ben och vilka som är kvinnliga. Jaha. Vi kommer att se, det är 5 par. Okej. Okay. Vi börjar från vänster här, nummer 1. Kvinnliga eller manliga? Det är man. Och 2? Ja, jag tror det är en man också. Vad grundar du det på? Står så jävla fult. Och nummer 3? Kvinna. Och nummer 4? Kvinna. Nummer 5? Ja, det är lite svårt att se där, för jag ser inte knäna riktigt. Men Nej. Det är nog en kar där också. Okej, och det grundar du på?
förskräckliga skor och lite så här, jag tror, ja, stor storlek, ja. Okej, okej. Är det här ditt slutgiltiga svar? Ja. Vi ska se hur många rätt du hade. Du ser, du hade ett enda fel. Ser du, nummer tre var kvinna, men nummer fyra var också man. Varför trodde du att det var en kvinna? Vem var det då? Ja, jag vill inte säga namnet. Han kanske vill ha jobb. Det tror jag faktiskt kanske att han vill, ärligt talat. Så vi tar det efteråt. Ja, ja. Men du hade ändå två, eller vad blir det, fyra rätt? Fyra rätt. Fyra rätt. Jag säger grattis och du har vunnit allt hem bak till jul. Och jag tackar. Christer Lindahl! Tack för det. Tack snälla. Tack för att du kom. Kommer du att sakna den här kvinnan? Fredagkvällar klockan 22.10. Välkommen. Misströsta inte. Alla säsongerna av I Aftonlands nu samlade på DVD. Med extra material, bortklippta intervjuer och dubbad till 24 minoritetsspråk. Hamko ek letter mille brevikse. Urdu. Ek sapnata. Hamko. Hola. Spanska. Tienes un baño aquí? No, lo siento. Högtemperat bil med tarren. Latin. Sergio Ecke. Paulum pericolisit infanti. Och fikonspråket. Fima contrecon. Fisen procom fi Erik Mönsson. Den nya DVD:n för alla minoriteter. Här på slutet hörde vi också det internationella flärpspråket. Den här veckan så har det också varit nutidsorientering, den årliga. Men eftersom DN är så snåla och inte vill dela med sig med de rätta svaren förrän på söndag, så tänkte jag lindra helgplågan lite här med att berätta i alla fall de svaren som jag kunde. Då får vi gå direkt på fråga 11. Men där står det så här: i februari framkom att en högt uppburen svensk företagsledare hade ett avtal som utlöste 930 miljoner kronor i pension. Vad hette han? Det vet ni, Ronald McDonald. Och så går vi vidare till fråga nummer 15. Telia, Ericsson och Skandia är några av de bolag som har rasat kraftigt på Stockholmsbörsen under det senaste året. Vad kallas ett delägarbevis i ett börsbolag? Blåsning. Ja, det visste ni. Ja, förlåt, det visste ni såklart. Förlåt. Sitter jag i Messerschmitt. Och så har vi fråga nummer 30. I år firade Stockholm 750-årsjubileum. Vad heter han som brukar kalla stadens grundare? Mikael Bindefeldt. Just det, det stämmer. Det är Mikael Bindefeldt. Det var de tre svaren jag kunde. De andra får vi vänta med till på söndag. Men faktum är att det finns ju fler såna här kunskapsbanker på Sveriges Television än jag. I alla fall om man får tro Lennart, för han skrev så här till vår tittarservice: Katarina Sandström är otroligt bra. Hon är skärpt och verkar veta vad hon talar om. Ja, Lennart, verkar veta, ja, men vet hon på riktigt? Det kan ju vara så här. Idag träffade Sydafrikas president Mbeki Zimbabwes president Mugabe för att försöka lösa konflikten mellan den zimbabwiska regeringen och de vita lantbrukare som får sina egendomar beslagtagna. Statsåklagare Nils-Erik Schultz kommer att lämna sin post i Stockholm och istället börja jobba åt EU-kommissionens enhet för bedrägeriutredningar. Rapport återkommer imorgon 19.30. Jag ska vi gå. Jag har en underbar redaktion. De lovade mig att om inte vattnet hade gått före sista sändningen så skulle jag få mig ett önskenummer. Och eftersom jag är gift så valde jag ett musiknummer. Så nu ska vi få höra några som jag har längtat efter sedan de arbetade ihop senast. I ett specialdesignat nummer för I Aftonlands Stackabo, Fläskkvartetten och Noid. Moment to suicide.
place we'll talk over old times we never spy. Omåttligt populär att han till och med har blivit nominerad till hedersmedborgare i Bangladesh. Här är Lars Leijonborg! Välkommen! Jag tar den här stolen. Välkommen Lars! Tackar! Så här en månad efter valet så måste jag fråga, vad röstade du på? Det fanns bara ett alternativ för mig. Miljöpartiet. Nej, de har jag haft bra relation till efter valet. Mm. Men, inte tillräckligt bra då. Nej. Men Lars, du är valets vinnare, känns det som. Ja. Kunde du ana det?
Jag trodde det skulle gå bra, men att det skulle gå så här bra, det trodde jag faktiskt inte. Vi hade ju 10% som mål, men sen på slutet där bara rasar in. Så att, vi missar ju målet. Ja, just det. Synd, synd. Förärligt. Verkligen förärligt. Men om du anade att det skulle gå bra, varför har det inte gått bättre tidigare? Alltså då måste du ju veta vad det var, så att säga. Ja, men man får ju inte formtoppa för tidigt. Man måste ju veta när valet är. Så. Okej. Jag tänkte i och för sig tidigare val också. Men ärligt talat, om du fick välja, vad skulle du helst vilja? Att det gick så här bra för Folkpartiet? Eller att allt var som vanligt men att borgarna tog makten? Ja, vad svårt. Jag behöver aldrig svara på det, därför att om det ska gå bra för hela laget, då måste det helt enkelt gå bra för Folkpartiet, för annars går det inte bra för hela laget. Är det så du väldigt politiskt svarar på den här frågan? Ja, men det är korrekt, så, för det är bara vi som kan vinna de väljare som behövs. Har du något märkligt minne från den här valrörelsen, eller ditt konstigaste eller roligaste valminne? Det var ju väldigt varmt, om du minns det. Mm. I augusti och långt in i september. Vad det är för tjänst? Ja, du har inte förstått Folkpartiets storhet. Ja, nej, det var det inte. Men det var ju väldigt trevligt. Man kunde hålla torgmöten i skjortärmarna och sådär. Men vi hade som gjorde det? Ja, vi hade en turnébil som skulle ha luftkonditionering, men den funkade inte. Så att det var fruktansvärt hett i den där bilen. Mycket överkroppar. Mycket svettiga överkroppar. Det funkar alltid, ja, även i politiken. Journalisterna var jätteförtjusta. Tror jag. Men nu har ju också den här valframgången renderat i en hel del popularitet inne i partiet också, bland de egna. Populär bland de egna, ja. Men det ska man inte förkasta. för ovanlighetens skull, ja, just det. Jag tänkte säga att du var ju lite omtvistad. Va, ja. Men ja, tror du eller ej? Det är kanske inte någon som har sagt. Vi glömmer det. Du hackar mycket på mig. Det har hänt, vi ska komma till det. Jaha, ja, hänt. Lars, det här med att du har blivit populär internt, det har intresserat oss lite. Vi var lite intresserade av hur folk ser på dig idag, så vi tog oss till Folkpartiets partikansli. Oh ja. Och eftersom det här är ett politiskt reportage har vi naturligtvis filmat med dold kamera. Gud vad den här kaffeautomaten är dålig alltså. Ja, men Lars Leijonborg är bra. Du, jag tror jag ska rösta på honom. Jag vet, det är jättemånga folkpartister som ska göra det. Vad kul! Hej, hörru, vet du var Lars är? I riksdagen. Jaha, det känns så tomt på sätt. Jag vet, man vill ju att han ska vara jämnt. Lars, han är så otroligt kul alltså. Han berättade en historia häromdagen. Så här var det. Jag hörde att du sköt din hund som var galen. Ja, galen och galen. Inte blev han glad precis. Ja, han är otroligt rolig. Jag har alltid tyckt alltså att han är jätterolig. Även då när jag sa att jag inte tyckte han var rolig förut, så tyckte han var rolig innerst inne. Faktiskt. Ja, visst. Så här. Det här med att jag har vänt. Är det bara positivt? Det var ju mera match förut liksom. Det var ju tuffare när man måste kämpa emot vind. Ja, det är väl mest positivt. Jag tänkte, känner du inte någon sån här bitterhet för såna här kappvändare som uppenbarligen finns på ditt kansli? Ja, och så, som du till exempel. Så nu får jag liksom komma hit. Vad kul, Lars, att du är här. Förut var du bara... Jag tänkte just det, att du har ju sabbat lite för oss i humorbranschen. Ja. För vi kan ju inte dra det här gamla fina, du vet. Det var jag som röstade på Folkpartiet. Jaha, var det du det? Du vet. Det kan vi inte köra till exempel. Men under den här perioden när du blev väldigt påhoppad och det var rena, det var ingen karisma och det var fel kläder och det var fel. Vad var det värsta du har hört? Nej, det värsta var väl det där att... Man visste ju att man hade mycket att ge och att man hade bra idéer och så, men att allt liksom försvann på vägen på något sätt, att det var ett filter som gjorde att folk inte hörde vad man sa, för att alla andra sa till dem att Leijonborg är så trist och tråkig så honom behöver inte bry er om. Jag undrar i och för sig lite grann, hur lät det i Leijonborgska hemmet när din fru sa i Expressen så här att Leijonborg-effekten, nej, han är lika trist som vanligt, skrattar frun Lotta. Vad sa du då när du kom hem? Ja, men det är ju så. Vi har ju verkligen satsat stenhårt på att jag ska ha den här seriösa framtoningen. Så att det är ju det. Hon var ju helt lojal med det alltså. Hon vill inte sticka ifrån den linjen. Okej, så det blev middag den dagen också. Mm. Vi har ju faktiskt, vi har träffats en gång förut, jag och Lars.
Minst. Mm. Jag låter det vara lite tyst och bli lite mer spännande nu. Okej, det var inte så spännande. Det var när vi var med i Snack om nyheter. Det var bra. Det var bra, jag spöade dig. Ja, du var i vinnande laget, men vi var bra båda två. Men är det så att man måste vara rolig som politiker idag för att ha någon chans? Nej, det tror jag inte. Du tror inte det? Det hoppas jag inte. Om jag får välja mellan en rolig politiker och en duktig politiker så tar jag en duktig politiker. Mm. Men det behöver ju inte vara någon motsättning. Nej, vi får väl se. men politiker, ni har ju väldiga krav på er idag. Ni ska göra mycket, ni ska helst vara roliga och ni ska dansa med plysdjur och ni ska laga vegetarisk lasagne i tv och hela det. Det är helt sjuka grejer man får. Jag vet, här sitter du. Ja, de frågade på en kvällstidning, skulle de ha en bröllopsbilaga? Då ville de ha en bild där jag och Gudrun Schyman gifte oss. Varför sa ni nej? Jag sa nej. Jag vet inte vad Gudrun sa. Men är det lite som rysk roulette, de här sakerna ni får erbjudanden om? Vilket som man har ingen aning om hur det kommer slå ut. Man chansar ju ibland och man vet ju aldrig riktigt hur det ska sluta. Nej, hur gick snacket innan du kom hit? Ja, har jag varit med i Silikon så kan jag inte säga nej till Annika Lansson. Det tror jag du hade tagit illa upp faktiskt. Ja, men jag tänker inte på mig. Men av alla de här sakerna du har gjort, vad har du varit mest nervös för? Hur det ska se ut i allmänhetens ögon? Jag sa nej till harem till exempel. Så jag hade... Skulle du och Lotta vara med i harem? Lotta hörde jag inte talas om. Då hade ju saken kommit i ett annat läge om hon hade varit med. Vad märkligt, vad skulle vi göra där? Ja, inte vet jag. jag kan kanske misstänka mig. Jag vill inte tänka på det överhuvudtaget. Jag tror det är bäst. Men jag ställde en fråga till Victoria Silvstedt när hon var här för ett tag sedan. Och jag känner att det är faktiskt på sin plats att ställa samma till dig. Oj, vad blir det nu? Det är en fråga som jag borde ställa mig själv också. Men det är där, var går din integritetsgräns? Ja, den är något högre än Victoria Silvstedts i alla fall. Synd. Ja. Men vad gör du inte? Vi snackade ju om svettiga överkroppar förut. Ja, just det. Men när går gränsen? Du svettas men du torkar inte. Inte på bild. Ja. Men är det jobbigt att vara så i hetluften hela tiden? Som man är som politiker. Det är ju väldigt kluvet. Man jobbar ju väldigt mycket för att komma med i media om sanningen ska fram. Mm. Men det är klart, man vill ju prata om det man känner för och det man står för och så. När det kommer allt för långt från det huvudspåret, då känns det ju rätt jobbigt. Ja, för att du blir väldigt fokuserad på er som personer och inte som politiker. Och då råkar det vara så att jag ligger mycket bakom det här att vi har personval i Sverige. Du vet, du får kryssa. Det var jag med och införde här i början på 90-talet. Och det bygger ju på att det också är intressant hur politikerna är som människor. Mm. Och har man väl gjort det, då måste man ju också bjussa lite grann på sig själv. Men frågan är hur mycket. Ångrar du att du föreslog personval till och med? Nej, det gör jag faktiskt inte. Men man funderar ju lite på vad en del redaktioner tänker på när de begär att man ska redovisa sin favoritfotölj och allt möjligt. Allt det där vi frågar om. Men sen så, som jag nämnde i början, så har ju du blivit nominerad till att bli hedersmedborgare i Bangladesh. Men det är bara nominerad än så länge, när det är själva Oscarsgalan. Jag vet inte. Det är väl vet du vad huvudstaden i Bangladesh heter? Regeringen i Dhaka som ska avgöra, antar jag. Ja, okej. Okay. När får du reda på detta då? Jag vet inte. Hur gick det till? Ja, det är en konstig historia faktiskt. Ja. Det var något som hände 1971. Då var inte du född, tror jag, kanske. Eller? Du är för rar! Nej, det var jag inte. Nej, men då... Nej, då, jag var första svensken i Bangladesh. Bangladesh uppstod 1971. Det hette Östpakistan tidigare. Det var krig och flyktingkatastrof. Jag var 21 år och var där och stödde frihetskampen. Jag vandrade med grillan in i landet under kriget. Men varför? Alltså det är inget du har gjort nyligen, utan det är den här grejen 71? Ja, jag har i och för sig följt utvecklingen och så, och det bor en 6-7 tusen bangladeshare i Sverige, och det är ju de som har uppmärksammat det här. Men nej, det var den där händelsen för 31 år sedan.
Du, jag kunde ju inte dacka, känner jag mig otroligt dum för. Vilka språk pratar man i Bangladesh? Ja, det kan jag faktiskt. Ja, du kan. Ja, men jag hoppas de inte har språkkrav för att bli hedersmedborgare. Bengali heter det. Ja, och... Alltså finns det ett språk? Aj. Du vet, det finns lite befolkning, det finns så många olika, men urdu. Urdu, jag ska ge dig en present som jag tänkte du kan ta med dig då när du ska dit och ta emot ditt pris, din statuett, din Bangladesh-statuett. Jag har nämligen gett ut alla säsongerna på DVD och alla talar urdu. Så jag tänkte att om du vill visa upp det för TV-chefen i Bangladesh så kanske du och jag kan ha något möte och klotta lite. Och... 120 miljoner invånare, så du har större publik om du får komma med. Verkligen. Här. Tusen tack för att du kom. Lars Leijonborg! I Aftonlands shop, lagerrensning, allt ska bort. Passa på nu och köp någon av våra specialdesignade produkter. Sa jag någon, varför inte alla? Till exempel min egen invikningskalender med favoriten Moderattanten. Här har vi också storsäljaren Höstens sånger med Annika Lantz. Endast ett fåtal exemplar kvar. Varför inte köpa barnbarnens julklappar redan nu? Annika Lantz som klippdocka. Eller varför inte vår DVD med alla säsonger av programmet? Dubbad till 24 språk. Urdu! Exakt, nada. Om du beställer inom 10 dagar så slänger jag med den här trevliga Annika Lantz-dockan också. Ring nu. Beställ direkt från mig på telefonnummer 555-222-123. Snart kan det vara för sent. Nu återstår bara för mig att tacka för den här säsongen. Från och med nu ska jag på heltid ägna mig åt foglossning och nästäpa och åderbrock och allt det andra fina underbara som man får uppleva som blivande mamma. Nästa vecka på den här tiden så kommer ni se riktig talkshow med Ola Lindholm. Och det ska jag säga på en gång att Ola, han är så smärt och fin så ni kan utan problem gå och lämna tillbaka er storbilds-tv till uthyraren på en gång. Vi ses eller hörs! Och gå i kvinnofällan. Fällan. Ni bara jobbar deltid och då kommer löneförhöjningar mera sällan. Ovan regnbågen fåglar styr sin färd. Men jag fast mig nu in vid hemmets härd. Ja, nu så vinkar jag adjö till både er och till min karriär.